Här ser man ju också den här olivoljan som han vill ha in på slutet i såsen. Ganska tydligt. Mm. Man får ju då en lite väldigt god smak givetvis, men man får en lite julsmak på den med nejlika. En liten jultouch. Mm. Vilket är inte helt fel. Funkar jättebra. Med syran är där och apelsinen och sen är den här lilla bäskan som man vill ha fram från Campanien. Ja, det är en väldigt fin nyans av den. Det är absolut ingenting som ingen som det ena tar inte ut det andra, utan det är en bra balans i såsen. Så. Väldigt bra stekt ankbröstet också. Ett krispigt fint skinn med hög smak. Ja. Han har brynt på det bra. Vilket gör att du får en kontrast mellan milda i ankan och den kraftiga smaken i skinnet. Här har vi då den här löken som jag berättade om tidigare. Som är bakad, urtagen, purerad, rökt och rökt och rökt. Det är inte det här lökegarnityret man gör hemma till vardags kanske. Nej. Det är ett par moment. Två A4-sidor bara för att göra detta. Men det är ett gott garnityr och det funkar ju bevisligen att få ihop på den här tiden. Mm. God smak. Ingen överjobbig röksmak utan balanserat. Väldigt fin mild röksmak och där känner man att Filip har lyckats med balansen på sötman också. Definitivt. Här har vi en liten potatiscannelloni. Japp. Yep. Tar vi vars i vars ett litet nafs. Den vi vill läsa mer om. Smaksatt med miso. Mm. Smetana, muskot, äggulor, brynt smör. Tunna skivor, bakpotatis som rullas som en liten cannelloni. Också bra smak. Och som du sa så ser ju ankan väldigt bra. Ja, den är väldigt bra stekt, ankan. Ja. Har vi en millefeuille. Men lite intressant just det här med variationen på stekgrader som har varit mellan de tävlande. Mm. Att man har lite egna preferenser på hur man vill ha det. Det svänger lite grann där och det kommer bli spännande att se hur juryn bedömer detta. Ja. Kolgarnityret här. Väldigt, väldigt tydlig kolsmak. Ja. Det har vi känt lite tidigare att det var lite milda smaker på kolen. Den har blivit kanske lite anonym. Anonym, har försvunnit lite i anrättningen. Det här känner vi väldigt kraftig bra kolsmak. Mm. Som hittar rätt bland alla de här andra smakerna. Jag tar en bit till utav den där.